nothing's shaking. But it ain't nobody's business. Ain't nobody's business what we do. What we want, but that next day, honey, got to bring the money home. Baby, ain't nobody's business. Ain't nobody's business. What we do. Historien berätta lägre, grabbar. Nej, men så här var det. Jag har redan presenterat majoriteten av bandet. För vi hade en annan trummis förut. Och sen så skulle han plugga heltid och jobba heltid och allt. Och så träffade jag en snubbe i Tyskland. Tänkte, det här fan, det var en bra trummis. Sen visade sig dessutom att vi är släkt också. Vilket är det roliga. Det visste inte en sån där vi hade känna. Men nu har vi här på slagverk, Dennis Ekberg. Så
Sen har vi en snubbe här som inte alls är någon bluesgubbe egentligen. För han är ute och vinner Grammysar med Alice och Fille och Magnus Schmidt och håller på med sån här hiphop. Timbuktu-gänget, alla såna där coola hiphop-snubbar. De har David Isaksson på bas. Sen är det såhär, Skansen som spelar sen, alla de som är med i det bandet, de vi har spelat med dem kors och tvärs på en massa konstiga sätt. Och Abbe som spelar bas där, han var med i ett band ihop med våra gitarrister. Det var första gången vi stod på scen ihop. Och nu är jag och Matte otroligt nära vänner och han är framförallt en av de bästa musiker man kan hitta i den stan. En applåd för Matte Gustafsson, gitarr! Själv heter jag Emanuel Åström. Sen har vi en jävla fantom som bara hänger med oss ibland. Han är typ den sanslösaste musiken jag någonsin har träffat. Folk blir typ lite mörkrädda när man spelar. Jag tänkte att han skulle, trots att han nu ser ut som en pastor, så ska han fan få spela hela rätt idag. Så en applåd för Andreas Hellqvist! And now work your magic, man!